Så där måste ju samhället ändå tänka att en väldigt bra förskola och en väldigt bra skola, det är den enda chansen att, att kompensera de som inte har föräldrar som pratar, inte kan prata med dem. Och, så att jag har alltid tänkt att det allmänna, men det här var före allting blev privatiserat, att den allmänna skolan eller den, den skolan som hade de, målen, de nationella målen, när jag började och där det fanns rektorer som stred för varje krona till kulturell stimulans för sina barn. Att, att det var ett läge när samhället tog ställning för kultur och konst. Nu är det mycket mer ett segregerat samhälle där bara vissa får det.